På Skellefteå Kraft tänker vi mycket på framtiden. Titta bara. Utsläpp och sånt där är ju jättedåligt. Plus att det blir smutsigt på fönsterbrädan. Men vad har vi här då? Just det. 100% förnybar kraft från Skellefteå Kraft. Att använda 100% förnybar kraft är superduperbra. Därför använder vi den här gamla filmen och skänker pengarna till smarta miljögrejer istället. 100% förnybar kraft. 100%. Från Skellefteå Kraft. Skellefteå Kraft.